Nu var det jättelänge sedan jag la upp en video och jag har verkligen längtat efter att få sätta mig ner och prata lite med er, för jag har verkligen saknat att få göra de här videoserna. Och idag så hade jag faktiskt tänkt att visa hur jag virkar mina pannband som jag har valt att döpa till Bell. Och jag har ju också en mössa som jag kallar för Beanie Bell. Anledningen till varför jag har valt att kalla även pannbandet för Bell är det här. Till det här pannbandet så använder nämligen jag ett garnnystan som heter Bell. Och då tänkte jag att det blir så himla mycket lättare för er och för mig ifall att jag har samma namn på pannbandet som det är på garnet. Just i det här fallet då. Så därför så fick det heta pannbandet Bell. Vi ska nämligen använda Drops Bell. Och det här garnet har jag fått ifrån garnaffären.se som faktiskt sponsrar den här videon. Så det tackar jag så himla mycket för. På garnaffären.se där finns det ett stort utbud utav massa olika garner. Gud, nu blir jag jättehårig här. Ni vet precis som jag att ibland kan det vara en hel djungel av garn och man har ingen aning om hur ett garnnystan är, eller eftersom man inte kan se det i verkligheten och känna på det. Då är garnaffären.se en perfekt hemsida. För de har massa videos på de här garnerna. Så till exempel om ni går in på hemsidan och söker på Bell, då kommer det en video där Maria berätta för er om det här garnet, hur det är tillverkat, hur det känns, och man får se vad det kan användas till. Och jag kan själv säga att jag har varit inne på garnaffären.se och faktiskt kollat på Marias videos, så jag kan varmt rekommendera att ni besöker hemsidan för att ta del av Marias kunskap när det gäller garn. Och såklart då så kan man ju beställa både garn och tillbehör och massa andra grejer på deras hemsida. Och idag då så ska jag visa er hur jag virkar pannbandet Bell. Och jag har ju såklart valt, som jag har sagt tidigare, det här garnnystanet Bell. Och om ni ser det här, det är väldigt speciellt garn som jag faktiskt aldrig har virkat i. Nu tycker jag att jag har pratat nog i det här introt, så nu tycker jag att vi sätter igång att virka pannbandet Bell. Jag har valt att virka pannbandet Bell i två stycken storlekar, en lite större och en lite mindre. Och sen beror det ju på helt hur man gör den här knuten i slutet, hur stor eller litet pannbandet blir. Så det gäller att känna efter hur hårt, jag har dragit åt den här ganska hårt, men inte för hårt. För att göra de här pannbanden så behövs det här. Ett nystan av Drops Bell, virknål nummer 4, nål att fästa trådarna med sen, och en sax eller en sån här som jag använder, en avskärare. För att virka pannbandet Bell så gör vi så här för att börja. Så börjar vi ju såklart med att, vi börjar med att ta av den här. För att virka pannbandet Bell börjar vi ju med att göra en ögla. Så, och så hämtar vi upp det så. Och nu är det bara att dra åt. Så. Nu ska vi göra 21 stycken luftmaskor och det gör vi på båda storlekarna. 21 stycken luftmaskor. Den första. Andra. Tredje.
Så fortsätter ni bara så här tills ni har 21 stycken luftmaskor. Nu har jag virkat 21 stycken luftmaskor. Och då börjar vi i den maskan. Ser ni det? Det går inte att börja i den, utan vi börjar i den. Då gör vi en fast maska. Och i nästa så gör vi en till fast maska. Så fortsätter ni så här hela vägen att göra fasta maskor. Så i slutet ska vi alltså ha 20 fasta maskor när vi kommer till slutet. Så fortsätter ni att göra såna här fasta maskor hela vägen till slutet, så syns vi när det är dags att vända. Så där hör ni, nu har jag kommit till min sista maska här. Och nu ska vi vända. Och det gör vi så här, att vi tar in nålen här. Och så gör vi en fast maska, precis som vi har gjort resten av varvet. Så, nu ska jag vända. Och det gör jag genom att göra en luftmaska. Gör jag så. Går igenom. Och nu så vänder jag på arbetet. Nu ska vi göra en fast maska i den maskan. Ser ni där? Där är det ett hål. Så då går jag in här. Lägger över garn. Så. Och så fortsätter jag. Och göra fasta maskor hela vägen tillbaka här. Så. Så det här är ett superlätt mönster att följa. För nu ska vi bara göra såna här maskor hela vägen fram och tillbaka, fram och tillbaka. Så jag kan visa er när vi kommer till slutet, ska vi vända igen. Nu har jag två maskor kvar här. Och då går vi in och gör två fasta maskor här. Ser ni på sista där, den är lite svår att se. Så. Och för att kontrollera att vi faktiskt har 20 maskor här nu, kan man faktiskt räkna de här. På ovansidan här ser man. Och då är det bara att räkna hela vägen så att man har 20 stycken, så att det här pannbandet blir rakt. Och nu så ska vi ju ta och vända igen. Och det gör vi ju genom att göra en luftmaska. Så. Och så vänder vi på arbetet. Så. Och så går vi in i den. Och så fortsätter vi att göra fasta maskor hela vägen tills det är dags att vända. Vill man virka det stora pannbandet, då virkar man 90 till 92 varv med fasta maskor.
Vill man virka det lilla pannbandet, då virkar man 86 varv med fasta maskor. Så fortsätter man så här hela vägen. Tills man har så många varv som man vill ha. Så nu kommer jag att fortsätta så här. Så hörni, nu har jag faktiskt gjort så många varv som jag behöver för att göra ett pannband till mig själv. Så det här är 86 varv som jag har gjort. Så den blev jättelång. Man kan även dra lite så. Så nu ska jag ju avsluta. Och det gör jag så här. Tar vi min lilla så. Och så. Oj. Och så gör vi bara en luftmaska så där. Och drar åt. Så. Nu ska ju vi göra den här knuten. Och det gör jag så här att man har mitten här då. Oj. Mitten. Så får jag lägga en hand lite så. Lägger över. Så tar jag in där. Det är lite svårt att berätta hur man gör, utan det är lättare att visa. Så. Jag drar åt ganska hårt. Så tar jag ändarna här. Så drar jag upp dem. Så, nu hamnade ju den mitt i där. Och det här tycker jag såklart är baksidan. Och detta är framsidan. Så, nu ska vi virka ihop den här då till ett pannband. Och då gör jag så här. Så, för jag vill ju att det där ska vara utåt sidan. Lägger jag bara över så. Man kan även, istället för att ta av den här, så kan man även fortsätta och bara vända och virka tillbaka. Med smygmasker som vi ska göra. Men jag tänkte att det blir nog lättare att visa om jag gör på det här sättet. Så, ska vi se. Gör vi en ögla igen då. Så. Och så trär vi på nålen. Så. Där går vi in i den. Och in i den. Så. Så går vi igenom. Och igenom. Så. Och nu kan vi bara virka smygmaskor hela vägen här. Så, och det ser ni att jag gör, istället för att ta med garn, så gör jag bara, jag hämtar upp så. Istället för att göra så, för då blir det ju en fastmaska, så tar jag bara garnet och drar igenom på en gång. Så. Så fortsätter ni så här hela vägen till slutet. Så är vi på sista och sista där. Så, nu har vi virkat smygmaskor hela vägen här.
Så. Och då är det bara att göra som vi gjorde förut. Ta av garnet. Så. Och gör en luftmaska så. Och nu ser det ut så här då. Nu när ni har virkat smygmaskor hela vägen runt. Och så här ser det färdiga pannbandet Belle ut. Så nu är det bara att fästa trådarna här då. Så är det klart att börja använda ute. Och skulle det vara så att ni känner att det här pannbandet blev för litet. För man kan ju alltid testa på sig själv innan man syr ihop det här bak. Och skulle ni känna att det blev alldeles för tajt. Då är det ju bara att virka några varv extra. Så slipper man att göra om det till exempel. Då är det bara att ta upp knuten. Och virka några varv extra. Och sen göra om knuten igen. Så här ser det ut. Så hörni, nu har jag visat er hur man virkar pannbandet Belle. Och jag tycker att, alltså jag älskar verkligen det här pannbandet. För det är så pass stort så att det täcker liksom större delen av huvudet och öronen. Så glöm inte att gå in på garnaffären.se och ta del av deras kunskap. Och passa på att köpa lite garn när ni ändå är där inne. Så får ni ha det så bra, så syns vi snart igen. Hej då!